välkomna tillbaka till min kanal. Idag så tänkte jag att vi ska planera tillsammans. Det första jag tänker att jag ska göra här nu, det är att jag ska markera ut varje dag där jag lägger upp en video. Och just nu så är det ju varje dag. Och jag har lite såna här klistermärken som kommer från personlig almanacka. Jag har massa som bara ligger, så jag vill försöka använda upp dem. Så jag tänkte idag att jag ska använda de här som typ ser ut som julklappar. Men där är bara 6 stycken, så söndagen får få ett annat klistermärke. Och sen så skriver jag bara vad det kommer vara för video. Och jag skriver vlogmas och sen vilket datum det är. För att jag vet inte riktigt vad alla videos kommer heta än. Så det jag tycker om att göra, det är att längst ner skriva om jag ska göra någon jobbrelaterad grej. Så här på måndagen så gör jag ett sånt här rosa streck som blev jättesnett. Och så skriver jag vlogga. Det är det jag ska göra. Och sen det jag vet att jag ska göra denna dagen, det är jag ska äta frukost. Jag tycker om ibland att så här skriva typ min rutin som jag har. För att emellanåt så har jag svårt att komma ihåg vad jag ska göra och svårt att hålla mig till rutiner. Så då kan det vara ganska skönt att ha det uppskrivet hur dagen ungefär ska se ut. Sen en promenad. Lunch. Och sen så behöver jag göra community-inlägg på min YouTube. Och det är liksom det jag vet nu att jag ska göra på måndagen. Jag brukar alltid lämna utrymme i min almanacka om jag inte redan har fyllt upp hela utrymmet. För att varenda vecka så kommer det alltid mer grejer som jag behöver skriva dit och lägga på. För att jag kommer på vissa saker eller så uppstår det situationer som jag behöver göra vissa saker. Så jag tycker om att ha lite plats och utrymme till att lägga till saker om jag behöver det. Då går vi vidare till tisdagen. Och här så ska jag redigera. Och jag brukar göra ett lila streck för redigeringen. Jag har sett på många olika planeringsvideos för att jag tycker om att titta på det. Och många människor använder olika färger när de planerar. Så jag har börjat göra det lite den senaste månaden. När jag ska spela in, det är rosa. När jag redigerar, det är lila. Då skriver jag redigera. Och då ska jag redigera videon som jag spelar in här. Så den 6 december. Den ska laddas upp. Och jag ska göra en visningsbild. Sen här på tisdag så har jag lite saker som behövs göras. Måste städa toaletterna. Ska städa hallen och vardagsrummet. Och jag ska städa köket. Sen här på onsdagen så ska jag spela in igen. Och då ska jag faktiskt spela in min hårrutin. Jag ska spela in. Och jag glömde här. Jag glömde skriva in promenad på den här dagen. Här på onsdagen så ska jag också tvätta lakan. Och jag ska byta lakan. Jag ska gå på en promenad. Alltså jag typ, jag vet inte, jag har dåligt tålamod idag så jag skriver ganska fult. Sen så behöver jag skicka ett mail om ett projekt. Här på torsdagen så ska jag filma igen och det blir en vlogg. Den här dagen så behöver jag även redigera. Och då blir det ju videon från dagen innan, hårrutinen. Jag ska ladda upp den och jag ska göra en visningsbild. Jag gillar att ha de här 3 stegen för det är liksom de 3 stegen jag typ går igenom när jag gör en video. Det är att jag redigerar den, sen så laddar jag upp den och skriver beskrivningen och länkar grejer om det finns saker att länka. Och sen så behöver jag ju även en visningsbild. Jag har lite grejer som behövs göras denna dagen. Och det jag vet att jag ska göra, det är att jag ska söka några jobb. Min penna börjar ta slut.
Även nästa dag så är det en video som ska spelas in. Och då ska jag spela in en till sån här video. Planera med mig. Jag behöver även redigera även den här dagen. Och då ska jag faktiskt redigera videon som jag filmar den dagen. Den ska laddas upp. Och jag ska göra en visningsbild. Även här på lördagen så ska jag vlogga. Jag har inte direkt bestämt någonting jag ska göra den här dagen. Så är jag ganska öppet. Och sen så, en sak som jag inte gillar. Det är att lördagen och söndagen, alltså de är så små. Alltså man kan ju knappt skriva någonting här. Alltså det är ju inte så att jag har mindre att göra på en lördag och en söndag än vad jag har att göra på en onsdag. Så egentligen så hade jag velat ha typ hela den här till de här också. För att ibland gör jag mer en lördag än vad jag gör en tisdag. Men jag kan ju liksom inte skriva upp så mycket för att ha så lite plats. Särskilt om jag ska liksom så här redigera och sen om jag har extra saker jag ska göra den dagen. Det får inte plats. Så det är lite tråkigt. Jag har inte bestämt än vad jag ska göra här på lördagen. Det står lite öppet just nu. Jag vet att jag ska redigera här på söndagen i alla fall. Och då ska jag ju redigera det jag spelade in den 11. Jag ska ladda upp den. Och jag ska göra en visningsbild. Sen så kommer jag även lägga till en till här i redigeringen. Allt jag ej hunnit med. För att ibland kan det vara så här att jag kanske inte riktigt hinner redigera och ladda upp videon den dagen jag har tänkt mig. Och då har jag ändå planerat in att den här dagen liksom, det finns tid till att redigera mer än den här videon. Om det skulle vara så att jag kanske behöver redigera lite på den här videon den dagen också, så finns det utrymme till det. Och mina veckor ser ganska tomma ut just nu, men det är för att jag har mycket att göra nu när jag har vloggmas och lägger upp en video varje dag. Det tar ju liksom hela dagen att vlogga och det tar några timmar att redigera. Så just nu så hinner jag inte med så mycket mer än att vlogga och redigera. Så det är lite så här tomt just nu. Här är ju tomt på den här sidan. Och det jag har gillat att göra den senaste månaden, det är att bara skriva veckans mat. Och så fyller jag i vad jag ska äta. Frukost, lunch, middag, kvällsfika. Så att jag vet det. Jag har inte kommit på vad vi ska äta än. Så jag kommer inte fylla i det nu. Jag har inte kommit så långt i min planering än. Så jag vet inte riktigt än. Men jag tycker om att skriva upp det här. För då har jag det liksom nedskrivet. Så det är lättare att planera inköp och maten och sånt. När det står här. Alltså jag skulle typ vilja slänga in någon dag där jag ska plugga. Kanske här på måndagen. Plugga. Jag tycker om att markera själva plugggrejen med grönt. För då står den ut lite. Så tänker jag på den mer. Här hade jag ju också kunnat plugga. Det hinner jag med här också. Sen tror jag inte riktigt att jag hinner med det någon annan dag faktiskt. Utan det kommer nog vara ganska fullproppat. Och jag vill hinna kunna ta det lite lugnt också. Men jag har ju inte börjat så allvarligt med att plugga än. Utan jag tänkte att jag skulle börja ta det mer allvarligt i januari. Jag ska ju gå igenom en mattebok. Så nu börjar jag så här. Är ganska chill med det. Just för att jag vet att jag inte har så mycket tid. Så tanken är att jag ska lägga ner mer tid på det i januari. Här har vi vecka 49. Det var faktiskt allt för den här videon. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi imorgon igen. Hej då.